Var står vi på ungefär? Krysset. Krysset, okej. Okay. Mm. Okej. Okay. Vår huvud ligger snett i riktningen. Den är utmärkt med sånt band. Det är lite andra grejer ute i terrängen. Någonstans här, typ vid gränsen. Bäcken går här. På det hållet. Någonstans runt här så har den störtat. Så vi måste ju ta oss och leta ut den. Flytta flightrecordern tillbaka. Sånt här skit ska vi ha på båda armarna. Nej. Fan, det var med vi är alltså team polkagrisar. Ja, det är någonting som pekar. Det är missil. Brinner inte ut, det är så jävligt. Jimmy, hur ser föremålet ut? Vad sa du? Det där är snabbt. Den måste gå. Vilken ska bort? Den är borta. Detta är så jävla. Sidoanfall. Rätt upp. De, vänta, håll den nere. De är vid. De är vid vår. Jag vet inte om det är våra, det är våra. Hur många är det? Det är nog 2-3 stycken. Vi sticker upp varje sidoanfall då. Vi måste bara se till att de inte kommer från skogen. Fram till den granen. Sniper där uppe, sniper till höger. Ser du dem? Kolla fram vart det. De är borta i missilen nu. Helvete.
Min med. Aldrig mitt virat så dåligt. Skogen. Tack. Jag fick ut han som hade den. Jag tror det. Här kommer från sidan. Där. Där. Vi gick upp mot missilen igen. Så kommer du backa där. Jävla fit. Jo förresten, jag vet varför nagpullen sköt så... Den sköt ju inte dåligt, men den sköt ju rätt sakta. Den har bara 100 fjärdar i sig. Eller 90, den är gjort för TKB. Skjut inte. Två stycken.
Där vi hilade. Ja. Jag låter han där uppe gå. Jag håller koll på honom. Håll koll framåt, håll koll framåt. Låtsas inte om honom. Inga skott kvar. Fitta! Inga skott kvar. Jag är helt slut. Ta träffen! Ta träffen! Kom igen! Träff! Jag har slut på ammunition. Jag råkar inte ha sett en träffduk. Va? Ja, den ligger. Eller fuskar! Var käften, Donny. Nej. Jag tappar träffduken. Eller jag ska utse.